Den togs ur tjänst för ett tag sedan och den här maskinen är också med i flygvapnets veterankrig, eller försvarsmaktens veterankrig som man ska säga. Jag vet att den här maskinen är då den som är en av typ som den senaste vi hade i tjänst. Det är en J35 Johan. Varsågoda och håll för ögonen om ni får ta av det. Tack för att ni är med.
en cockpit från en drake med jaktversion. Nej, en spaningsversion på museet här. Så att det kan ni få prova att provsitta en cockpit från ett riktigt drakenplan. Det kan jag varmt rekommendera. Nu kommer han att visa upp sig riktigt här. Passa på nu för att ta bort. Ja, härligt. Han stod på högkant där. Det är liksom den linje av flygskolan för att flyga in sig på draken, så var det ganska vanligt att någon i alla fall inte grejer att landa det här flygplanet. I aktiv tjänst så hade vi flygplanen utrustade med en bromsfallskärm. Och den låg då över utblåset bakom teman som man kunde peta ut den och hjälpte den till att reducera landnings. Vad har han under duken? Ja, om du tänker längst bak, eller? Vad är det lite så? Ja, det är ju två extra bränsletankar. Aha. Men nu är det också en vatten.